Arkitekturvisioner Brunnsparken pågår till 26 september 2021. Två kvinnor i cirka 30-årsåldern sittandes i en verkstad. Hedlund Ekenstam. Brunnsparken idag är från vår vy en väldigt hård plats med hårda material. Sten, betong. Den är gjord för bilar och spårvagnar. Och vi vill att det ska bli en plats för människor. En mjukare plats med någon slags ny natur, nya material. Mjuka material, material man kan se igenom, tunna lätta broar, ett landskap. Vi vill att Brunnsparken och egentligen Göteborg ska bli lite mer som naturen, fast en ny, lite mer teknisk natur kanske. Och med natur menar vi någonting som är föränderligt, något som är kanske lite rörligt, kanske skimrar lite, kanske vajar lite och reagerar på sin omgivning. Två objekt visas i bild. Vårt referensobjekt består egentligen av två delar. Det är en bit hård asfalt och så är det en bit mjukt, fluffigt tyg. Och det handlar ju om kontrasterna i staden och vad vi vill förändra. Vi vill att det ska bli mjukare. Mm. Att det ska kunna ändra sig. Mm. Att det ska ta fasta mer på människan och hur människan går och rör sig. Och vi är inte lika tunga som tunga fordon. Vi kan ha lite mjukare mark till exempel. Nickar instämmande. Alltså vårt förslag bygger också väldigt mycket på att Göteborg är en hamnstad och att det är vatten här. Och också har vi kollat mycket på hur det såg ut för 100-200 år sedan. Bland annat det här med att man har byggt igen kanalerna. Och det vill vi öppna upp och få in vattnet närmare för att det liksom är en del av staden och naturen. Och sen är Göteborg också en väldigt regnig stad. Mm. Och vår modell tar fasta på det och är en representation av något som skulle kunna vara små tak, små regnskydd i stan dit man kan söka skydd. Lite som man sökte skydd under en stor tät ek om det regnade. Mm. Modellen består av lite olika material som representerar vatten i olika former. Men också det förändliga. En del i modellen är ett tyg som vi har tagit fram som ändrar färg och mönster när det regnar på det. Närbild på tyg. Och det kommer också ske i modellen. Kanske inte när det regnar på det, men det kommer kännas som att det skimrar och det duggar lätt. Det kommer vara som att det regnar inne på Röska. Mm. Den största vinsten med vårt förslag är väl framför allt att det är fokus på människan istället för trafik som det är väldigt mycket idag. Och att man ska vilja vara där. Vi tänker att det kommer bli en liten oas, en liten mystisk oas som ju kanske är ganska långt ifrån vad Brunnsparken är nu. Mm. Och vi tänker att det skulle behövas lite fler spännande mystiska oaser i Göteborg. Mm. Ja, men vårt samarbete skapar nya infallsvinklar. Mm. Vi kommer från olika bakgrund, kanske börjar en tanke och ett projekt från olika håll. Men någonstans där så skapar det spänning och skapar nya idéer. Mm. Och något som vi båda är intresserade av är framtiden, spekulera i framtiden, nära framtid långt bort. Vi är också båda intresserade av nya designtekniker och hur det kan vara en ingång till nya tankar, nya formspråk. Och då pratar vi program men också material och hur man kan kombinera tankar, design, material, nya tekniker för att skapa någonting nytt. Röska, Museum of Design and Crafts,
en del av Göteborgs stad. Utställningen är producerad i samarbete med Arkdes.